Dėl nepaima jau bet kokius pizdukus.
Va? Nej. Ha semester. Jag ute och filma lite. Vad gör du för att filma till? Nej, YouTube. Bara leker lite. Ja. Fyller upp deras datalagring, ja, tänker jag. Med en massa onödigt skit. 8K va? Nej, ja, inte riktigt, men 4. Ja, okej. Okay. Ja, det är helt okej. Ja. Vi var bröllop och så filmade. Thank you.